Sådär då, god morgon mina vänner. För er är det här torsdag, för mig är det här måndag morgon. Jag ska sticka iväg till jobbet. Klockan är just nu 05.00 och den här helgen har inte varit så jätteproduktiv. Vi har smågrät lite i garaget men det har inte varit så jävla mycket att filma. Så jag tänkte jag skulle introducera er till kanalens nya projekt. En Volvo Amazon. 1966 års modell. Tänkte vi skulle fixa och dona lite med den här i vinter. Här har vi henne. Hon ser inte jättemycket ut för världen. Det är lite rost och lite fix och lite gamla lagningar som ska fixas. Och, ja, ventilationshål och så vidare. Men här har vi henne. Hon ska väl rulla in i garaget här för snart är säsongen där för Cadillacen. Den ska köras till vinterförvaring. Och då tar vi in den här. Det blir lite smakfull och genomtänkta modifikationer på den här. Men jag tänkte jag ska visa lite hur det ser ut. Och här då har vi henne. Som ni ser, det är lite rost. Kofångaren ska ju bort den då. Det ska på en annan kofångare här. Sätter ett backspegel där. Här har vi ju såna här tråkigheter. Jag tänker det blir roligt på kanalen som att det är en form åt både det hållet. Och åt det hållet så ska vi göra en ny sån panel där. Vi ska plocka ut rutorna och fixa rosten här. Kan ju bli en liten bit som försvinner där. Sen har vi sånt som ska tas bort. Då. Här kanske det försvinner en liten bit. Annars är det ju alltså, hon är någorlunda komplett. Saknas ju ett hjulhus här i bak. Eller skärmkant saknas det här i bak. Hjulhuset i sig är friskt, men det är ju bara själva skärmkanten är borta. Det ligger en ny i bagagen. Det är något litet hål i trösklar och så vidare. Och det är sånt man får ta. Mycket av de här gummilisterna är ju förspruckna och dåliga. Så att vi ska plocka ut alla rutorna. Den här bilen kommer ju bli plåtren. Och sen börjar vi modifiera lite då. Så det är ju karossväck som ska masseras bort och det är ju på med hjulhus och då, eller skärmkanter, men då är frågan, ska man ta bort flytta skärmkanterna, bygga nya skärmkanter helt och hållet. Den här sidan ser ju friskare ut, eller ja, den är friskare. Det är ju lite ytrost på sina ställen här. Den här sidan har ju en skärmkant. Men jag vet inte vad som gömmer sig där innanför. Det är ju bara vänta och se. Får med mycket delar till bilen. Det är ett par ställen man ser lite luft ut. Men det ska inte vara något problem att lösa det här, tänker jag. Samma här inne har vi ju en rätt så standardinredning. Det är ju röda skinnstolar in och ja. Så det är lite som ska fixas och donas. Men ändå rätt så komplett bil. Det är lite som planen är väl att det ska fixas och donas med. Det finns ju lister i bilen för att se om vi sätter lister på bilen. Annars så ska listor läggas igen. Jag har ju en kofångare till en Bel Air 55 på baksidan. Kanske sätter dit den. Det vet man aldrig.
Och här har vi The Power Barn som man kallar det i USA. Just den här är ju borttagna innerskärmar i fram. Jag tror att föregående ägaren någon gång har tagit bort det för att bilen är tänkt att kunna byggas om till 240 framvagn. Och då blir det lättare med MacPherson-fjädringen då. Vad vi ska göra av det, det vet jag inte. Blir vi kanske innerskärmar. Häremot att använda rören här. Eller slakta bort dem så försöker jag få dit något original, det vet jag inte. Motorn i sig är en B18. Med fyrpetad efter, låda efter som troligtvis många av Amazonerna hade. Här vet jag inte vad vi ska göra. Ska vi busa upp en B18 kanske på kanalen? Ska vi stoppa i en B23 till exempel? Eller ska vi kanske stoppa i en liten folkvagnsdiesel? Eller, ingen aning. En turbodiesel. Det har varit något. Kunde man haft att åka till jobbet med. Nej, den här huven är inte jag som har målat. Det är någon innan som har målat den. Ganska vart färgen i alla fall. Men här har vi henne. Nya projektet på kanalen. Vad tycker ni? Den är lika motiverad och taggad som jag är för att jag tycker det här ska bli jävligt roligt. Jag håller på med Cadillacen nu i på vintern. Så att det är mycket jobb framför oss, men det blir nog jävligt roligt och det blir ett väldigt roligt bidrag till kanalen. Så att om ni har missat det, tryck här nere på prenumerera-knappen för att vara med under Amazonen. Kommentera vad ni tycker vi ska göra med bilen. Är någonting jag har missat, någonting jag tycker jag ska göra, så skriv det. Och dela med en kompis. Ni har säkert någon kompis som gillar Amazoner och gillar en dåre som bygger Amazon. Så att dela med klippet till den personen. Så syns vi när det tar tag. Så får ni ha det bäst så länge, så syns vi då. Hej med sig.